Det är väldigt enkelt. Det finns ingen roman skriven om Carl Wilhelm Scheele. Det finns en hel del vetenskaplig litteratur och populärvetenskapliga artiklar, till och med avhandlingar. De är så pass snåriga och så mycket kemi i så de kan inte vara intressanta för den läsande allmänhet. Och hans person intresserar mig därför att man vet så lite om hur han faktiskt var som människa. Av krusbär framställde bröderna det härligaste vin, lika bra som moselvin. Smaken påminner lite om det omogna astrakanäpple från Bergius träd som Carl Wilhelm grimaserande tar en tugga av. Släktskapet mellan olika svaga syror är uppenbart. Carl Wilhelm Scheele är ju i kemistkretsar mycket välkänd, och hans arbete med att analysera mineraler och upptäcka grundämnen vet man ganska mycket om. De flesta känner till att han var en av dem som i slutet av 1700-talet upptäckte syret. Han hade medtävlare i England och Frankrike, men han var en av de första. Däremot är det ytterst få som egentligen vet någonting om hans privatliv. Finns vissa anekdotiska uppgifter i en del biografier som har skrivits under åren, men ingen sammanhängande berättelse. Sara Margareta lider av en obesvarad längtan efter en mera fysisk relation. Varje närmande från hennes sida besvaras emellertid med ursäkter som alltid handlar om brådskande göromål i apoteket, laboratoriet och vid skrivpulpeten. Carl Wilhelm sublimerar sin ångest över att inte duga till Carl i de kemiska problemen. Sara Margareta hade också hoppats att få en omtänksam styvfar för lille Herman, en trygg gestalt som visar intresse för barnet. Inte heller det kan Scheele tillfredsställa. Han var en apotekargesäll som kom till Göteborg som 14-åring ifrån Strasund, som då var svensk besittning. Han flyttar så småningom till Malmö och ägnar sig mer och mer åt analytisk kemi. Där träffar han docenten Anders Johan Retzius vid Lunds universitet, som hjälper honom att få ordning på anteckningarna. Sen flyttar han till Stockholm och där vistas han ett par år och arbetar på apoteket Korpen, Stortorget. Där får han inte ägna sig så mycket åt laborationer som han skulle vilja. Men han får vissa viktiga kontakter i Stockholm. Han lär känna några av de tongivande societetsläkarna som hjälper honom så småningom in på den bana som han sen väljer, nämligen kemisten. Han blir alltså en kemist mera än en apotekare. Så småningom, och i Uppsala, gör han några av de stora upptäckterna. Där gör han de första experimenten där han förstår att luften består av flera än en gas. Och att en av dem underhåller förbränning och gör att djur kan leva. Han gör sådana försök också. Han upptäcker helt enkelt syret. Han kallar det först för principum salinum, sen byter han nomenklatur till eldsluft. Och den använder han sen i sin stora avhandling som handlar om elden och luften och värmet och ljuset, som kommer ut 1777. Med Gans hjälp bröts alltså isen mellan Carl Wilhelm och Torben Bergman, den man som lagt hela den svenska och europeiska vetenskapsvärlden för sina fötter. Tack vare Gans försäkringar om Scheeles förtjänster står han plötsligt i laboratoriet på Västra Ågatan och diskuterar aktuella kemiska problem med den mest berömde av alla de svenska professorerna efter Linné. Ett ögonblick av förlägen tystnad, sen är de båda inbegripna i ett livligt samtal om kemins ståndpunkt i allmänhet och laboratoriet i synnerhet. I yrkesrollen känner sig Carl Wilhelm bekväm, men i övrigt som en främmande fågel i den akademiska världen. Inför Bergmans öppna sinne och hans klara och fängslande sätt att resonera mjuknar Carl Wilhelm och glömmer sitt underläge. Nej, han bildade aldrig familj. Han förblev ungkarl till sin död. När han kom till Köping så var tanken att han skulle gifta sig med änkan efter apotekare Pol. Men det giftermålet sköts upp till 3 dagar innan dödsfallet.
Men hon fungerar som hans hushållerska. Och det brukar nämnas om att de gifte sig sent. Men man får i de andra biografierna ingenting veta om deras förhållande. Och där kommer min roman in i bilden. Ibland promenerar jag till trefaldighetskällan i Jämmertuna, som jag tänker förvandla till en hälsobrunn. Vattnet analyserades av von Rosenstein och duger bra. Jag har låtit bygga en paviljong av korsvirke över den gamla offerkällan. När jag ligger på rygg och ser solstrålarna sila ner genom lövverket och hör vinden susa i trädkronorna, får jag en förnimmelse av skaparen.